Mina vänner, det har tunnats ut i leden, men vi tror att det är några som är på väg in. Jag skulle vilja nu, det här är sista föreläsningspasset innan en liten längre arbetsperiod. Och då har vi bjudit in några utav, som sagt var, några utav dem som finns oss lite halvnära här. Hans van den Brink jobbar med på VGRIT, men jobbar med omvärldsbevakning och ser lite vad som händer. Så vad är det som händer, Hans, runt omkring oss? Välkomna allihopa. Vi kan titta på bilden och där ser vi någon som tittar lite i framtid, som tittar över sig, och det är en ganska dimmigt hamn. Ja, vad händer i framtid? Det händer väldigt mycket och det ser man ganska ofta, men jag försöker att bryta ner den hela i olika delar, och då försöker jag att lära er något vad jag ser, vad som är på gång och vad som kommer att hända i de kommande åren. Jag fick en kvart, jag tror jag får gå över några minuter, men ja, jag kommer att prata om fyra delar. Den första är den digitalisering. Vad är det för något och vad håller vi på med där? Vilken teknologiförändringar eller utvecklingar ser vi? Det är den andra. Vilken maktförskjutning, vi pratade tidigare om maktförskjutning, ser vi i vården? Och hur kommer landskapet ut, eller den healthcare landscape? Först, det pratar vi om de bilderna, ursäkta mig. Först digitalisering. Vad är det för något? Ja, det är framförallt hur vi från sjukvården interagerar med patienter. Vi har haft flera grupper här som pratade om hur vi interagerar med våra patienter. Det är den viktigaste uppgift som digitaliseringen har. Hur interagerar vi med våra patienter på ett modernt sätt så att patienter får en upplevelse, vad vi pratade om under dagen, som de behöver. Och världen har ändrat sig ordentligt, framförallt med mobiltelefoni. Alla känner ju den bilden. Eller till och med den bilden. Var till och med påven är inne på att ta ett selfie. Och i Kina då har man andra problem som jag inte känner igen från Sverige. Man ska inte stötta på varandra. Och såklart, våra unga barn är uppfostrat med en iPad, och den enda vad de gör är att göra så, eller hur? Första talare pratade mycket om beteende, och jag undrar mig om barn i framtid kommer att fortsätta så, eller hur? Hur ser det ut då? Eller hur? Det är vad som är på gång. En annan mer teknisk utveckling är att vi kommer att prata med våra apparater. Här ser vi en, vem vet, vad är det för något? Ja, Alexa. Jag behöver inte säga det för dig, Patrik. Det är Alexa från Amazon. Amazon utvecklar den burken så att deras kunder kan prata med apparaten. Det finns ungefär 1200 utvecklare hos Amazon som utvecklar produkten Alexa. 1200 människor. Det är helt otroligt, tycker jag. Och vad de gör med det är att man kan säga, att man kan prata med burken och att säga, jag vill ha batterier. Och Alexa, eller bättre sagt Amazon, bestämmer vilken typ av batterier man får. Så här ser vi också en helt annorlunda maktförskjutning inom retailbranschen. Att Amazon kommer att sitta mellan kunder och leverantörer. Och vem säger vilka batterier jag får om jag beställer batterier. En annan sak är att Amazon har annonserat att de kommer att hoppa in i sjukvård tillsammans med JP Morgan och Warren Buffetts bolag. Vad de kommer att göra är inte bekant, men de vill skapa en ny typ av sjukvård. Och problemet i Amerika är att de använder ungefär 17% av deras bruttonationalprodukt för sjukvård. Och genomsnittligt använder vi ungefär 10-12%. Så de första 5% vill Jeff Bezos känna, såklart. De har samtliga 1,2 miljoner anställda, så bara det är en marknad för dem. Men de ska inte sluta med det. Jag är helt övertygad att de kommer att bygga sjukvårdstjänster. Och om Amazon är duktig på två saker, då är det att analysera vad kunden vill ha. Det är den första. Den andra är att leverera. Oho. Det är typiskt två saker vad sjukvården inte är så jätteduktig på. De är redan på gång med sjukvård. De jobbar ihop med Mayo-kliniken. Och här ser ni filmen vad de gör nu.
once in your home, now you can ask Alexa. Alexa, open Mayo First Aid. You could say, Alexa, open up Mayo First Aid. And I have just cut myself and I need to know how to treat my cut. Or internal medicine specialist Dr. Sandy Apruthi says Alexa then delivers self-treatment ideas. Apply gentle pressure with a clean bandage or cloth. Ni är med att den är på nivå att jag har skärt mig i finger, men det är inte så jättetåkigt att vi senare kan säga mer komplicerade saker och att man får stöd i mer komplicerade sjukvårdsproblem. Då är vi ganska nära den teknologiska utveckling och den tar jag nu. Här ser vi redan vad jag kommer att prata om. Det ligger digital teknologi men också DNA-teknologi. Den fyra teknologiska utvecklingen är på gång. Den första är DNA-teknologi, genteknologi, Internet of Things, artificiell intelligens och till slut en del i artificiell intelligens och det är machine learning. Först den DNA-teknologi. Jag tar machine learning först, sagt mig. Det saknas en bild av DNA-teknologi, sagt mig för det. Jag pratar först om DNA. DNA är ju såklart som molekyler som kemiker använder för oss. Så vi kommer att använda DNA-teknologi för diagnostisering eller justera behandlingsplaner för individuella patienter. DNA-sekvensingskostnader har gått ner med en miljontals eller något. Det kostar ungefär $1,000 nu och förväntningen är att det kommer att kosta ungefär 1,000 lapp svenska kronor i 2020. Så det kommer vi att använda, absolut. En annan sak vi kommer att använda är machine learning. Och machine learning är en teknologi där man kan jämföra tidigare erfarenheten i en dator och man kan förutse vad som kommer att hända eller vad något är man ser i nuet. Så en självkörande bil tittar omkring sig, ser en hund eller en människa eller en cykel eller vad som helst och gör en bedömning vad man ska göra. Om man pratar så om data, då är det inte så konstigt att vi kan använda ungefär samma teknologi för en människa. För att vi är ju bara data. Vi är ju bara data. Så vi kommer att använda det samma teknologi inom vården. Och vi ser det redan nu att vi analyserar allt möjliga saker från EKG till journalsystem för att kunna förutse vad som kommer att hända med patienter och deras behandling eller deras sjukdom. Nu var jag lite slarvig med bilderna. Här ser ni kostnadsutveckling från DNA. Jag sagt mig för det. Här ser ni hur det har gått ner. Moore's Law är för de som jobbar lite inom IT i en bekant lag. Här ser ni kostnadsnedgång där. Internet of Things är en annan viktig sak. Och Internet of Things är faktiskt sensorer som mäter något och som skickar upp värdena via internet till någon som vill göra något med det. Här ser vi klockan från Apple. När de presenterade detta pratade de om hjärtrytm och blodsocker och så vidare. Det kändes nästan som att vi lyssnade på en sjukvårdsorganisation som pratade om deras produkter och inte om en brulföretag som levererar oss telefoner eller datorer. En stor förändring. Här ser vi också att precision från vad vi levererar blir bättre och bättre och de närmar sig medicinsk-tekniska produkter som vi har i sjukvård. Den här ultraljusapparat kostar 10 000 kronor. Och det var en läkare i Amerika, Erik Topol heter han. Han är väldigt mycket i framkant med att använda den digitala teknologi. Han upptäckte en ny sten i sin egen kropp. Och det var lite konstigt så han åkte till akuten och hans kollegor använde MRI och ja, det var riktigt, det var en njursten. Jag vet inte om det blir en användning inom den privata världen, men den typ av teknologi finns i alla fall. En annan teknologi som vi har är den här. Jag har den här, så om någon vill testa, då kan vi prata om detta. Jag ser ni min egen EKG. Det finns redan flera läkare som har sett det, så jag tror jag är ganska frisk. Och vad vi kommer att göra framöver är något sånt. Att patienter sitter på hemmaplan, mäter sin blodtryck, mäter sin EKG, mäter sin syre eller vad som helst. Och har en videokoppling med vården, var man kan prata om sin tillstånd. Och på vårdsidan finns det en
dam i den här situationen som övervakar och som har kontakt med våra patienter ifall det behövs. Den här bilden kommer från Mercy Health. De har byggt en sjukhus där de har ungefär 700 läkare och sjuksköterskor inom ett sjukhus. Och det finns inte ett enda patient. Det finns inte ett enda patient i deras sjukhus. De övervakar människor på hemmaplan, framförallt KOL-patienter och hjärtsviktpatienter. Och de övervakar samtidigt ungefär 11, 12, jag vet inte exakt antalet, IVA-avdelningar från deras samtliga sjukhus. De är inte ensam. Här ser vi en ungefär samma centrum som vi har i Hopkins sjukhuskedjan i Amerika. Om vi nu tar det tillsammans, om vi tar det tillsammans, vi har patienter med sina sensorer som vi kan mäta så vi vet vad patientens tillstånd är och vi kan analysera data, då kan vi bara prata om hur sjukvårdssystemet i sig kommer att anpassa sig. Om vi pratar om idag, då har vi en väldigt mycket ibland och reaktivt sjukvård. Så vi ser patienter när patienter får en tid. Och kanske får patienter en annan tid om det behövs. Och inför, mellan och efter besöket har vi inte koll på patientens tillstånd. Men om vi kan mäta och vi har kontinuerligt insikt i vad som är på gång med patienten, då får vi en kontinuerligt och proaktiv sjukvård. Då kan vi säga inför något som att något kommer att hända, att vi vet vad som kan möjligtvis hända. Jag visar det i tumör-EKG från företaget som levererar dem. NHS jobbar ihop med dem och de vill förebygga stroke. Så det är inte bara roliga saker, det är väldigt, väldigt seriösa saker man kan göra med det. Och nu under veckan annonserade företaget att man inte kan bara förutse om någon har en risk för stroke, men också högre kaliumvärde kan man... Den information finns också skyddat eller ligger också in i själva EKG-materialet. Okej, men då pratar vi om ett annat sjukvårdssystem, men då är det väl dags att titta lite på vårt egen organisation. Hur är det i sjukvården? Hur är det i sjukvården i Sverige eller i Västergötlands region? Det ser ungefär ut så här och bilden är taget ganska snabbt med en fotokamera, men ändå är alla på språng. Vi är totalt överbelastade i vår organisation. Och vi är inte bara en liten överbelastad, men vi är ordentligt överbelastade. Det är en bild vart organisationen är överbelastad. Om vi pratar utifrån patientsidan, då kan vi väl se att vi har en väldigt dålig tillgång för patienter. Vi levererar inte vård var patienten befinner sig. Vi levererar inte vård dygnet runt. Och dessutom har vi köer som ibland utsträcker sig till 2 eller 3 år i ganska allvarliga situationer. Om vi pratar om barnmedicin till exempel, då är det för mig oförställbart att vi har väntetider från 2 år. Så om vi har ett barn från 4 år och vi har väntat från 2 år in till den dagen att barnen får komma av barnet. Barnets ålderdom nästan fördubblat, eller inte fördubblat, men 50% mer. Så det är nästan omöjligt att fatta. Men vi har tekniska möjligheter också. Och då ska vi väl titta hur översikten ser ut. Och den här översikten av de 3 saker som jag pratade om. En dålig tillgång, en överbelastad organisation och tekniska möjligheter. Och om vi knyter ihop de 3, då får vi den här bilden. Vad vill nu patienter? Vad behöver VGR och vad är genomförbart? Och såklart ligger det i den vita en sweet spot. Och där ska vi vara, tror jag, med våra lösningar. Och vad är det då för lösningar vi kan tänka om? Det är framförallt lösningen som ökar tillgång och som avlastar vår organisation. Ja, men då måste vi titta på den sjukvårdspyramid som vi har idag. Och då har vi framförallt specialistvård på toppen och kanske universitetsvård på allra högsta nivå. Och vi har primärvård som är en underliggande vårdform. Och vi börjar nu sakta men säkert med telemedicin. Och telemedicin är något som att vårdgivare och patient inte befinner sig i samma rummet. Så vi har kablar mellan dem, eller internetkablar minst. Men det finns något under detta också utan att prata om en hierarki eller något. Och det är som min egen definition är virtuell vård. Och då pratar vi om att vi levererar vård utan att vårdpersonal är inblandat.
Det är det enda. Vårdpersonal är inte inblandat i att leverera vård. Men hur går det till då? Ja, jag har ett exempel här. Hi, I'm cardiac electrophysiologist Dr. Leslie Saxon, your personal 24/7 atrial fibrillation expert. I'm here to answer your questions. How can I help you? How does this work? Ask me anything about atrial fibrillation. I can understand human speech. What are my treatment options? Do you want to learn about medications, surgery, cardioversion, or minimally invasive? Nu vet jag inte om det är så väldigt önskvärt att vi allihopa har en hjärtläkare. Det känns inte så. Men ni fattar väl tekniken. Förresten, ni uppmärkte att damen pratade med telefonen. Så det var också en liten språk som var styrande i detta. Den typ av lösningar ökar tillgänglighet. Det är 24 gånger 7 dagar i veckan är det tillgängligt. Men det avlastar personalen också för att man behöver inte vara med. Den typ av lösningar kommer att slå igenom, det tror jag, inom kort tid. Inte minst för att det finns nu stora tekniska bolag som hoppar in i sjukvård. Men då kan vi väl nästan säga, låt oss gå igång då. Då kommer vi att bygga något. Då kommer vi att jobba med den digitala tjänsten. Ja, men då backar jag direkt lite grann. Om vi pratar om digitala tjänster, då finns det alltid en fysisk, eller nästan alltid en fysisk komponent med. Så om vi beställer kaffe hos Starbucks, då kan vi göra det med vårt app. Men till slut måste det komma en fysisk kopp med kaffe. Vi kan inte dricka kaffe virtuellt. Det funkar inte än. Så vi har olika kanaler var patienten befinner sig. Vi har en digital kanal, eller en telefonikanal, eller en videokanal, eller en fysisk kanal. Och där kan patienten simma. Och varje kanal ska vi bygga på så ett sätt att våra kunder är nöjd, att våra patienter är nöjd. Men verkligheten ser inte ut så. För att vi är inte bara i en kanal. Vi simmar runt lite grann. Vi är den ena dagen har vi videokontakt med vården. Dagen efter är vi på akuten. Och vi kan inte ha en situation att vi säger på akuten, vem är du? Ja, men jag pratade igår i en videosamtal med er. Ja, jag vet inte med vem. Nej, men jag förväntar mig som patient att ni vet. Utifrån ett sjukvård- och IT-perspektiv kan jag säga direkt, det är väldigt jobbigt. Men utifrån ett patientperspektiv förväntar man något sånt. Det är samma sak om jag tittar på nätet, om det finns en viss tröjan i en affär. Och om det ses på nätet, ja det finns. Då förväntar jag mig om jag åker dit att tröjan finns. Och att jag inte kommer att möta någon som säger, ja, det var en webbsida, det är inte mitt ansvar. Jag vet inte vad du pratar om. Här pratar vi också om att vi har ett totalt integrerat värld. Första talare sa i morse att vi kommer att se att den digitala världen och den fysiska världen kommer att integreras totalt så att man inte ser skillnader längre. Och framförallt den yngre generationen kommer att uppleva det så. Och ett bra exempel för att visa detta är den här bilden från IKEA. Vad vi ser att den fysiska världen från den damen som jag förmodar som vill köpa soffa är totalt integrerat med den digitala bilden. Ser ni det? Så här har IKEA lyckats på ett väldigt bra sätt att integrera den digitala och fysiska världen. Här finns det förutom något annat några andra parametrar som kommer att bedöma om en tjänst blir framgångsrik. Och det är den tre saker. Det är en väldigt bekväm tjänst. Hon kan göra detta på hemmaplan. Det behövs inga speciell teknik. Förresten, min dotter tipsade mig om den här möjligheten. Hon kom, jag vill ha en ny skåp. Så då visade hon i hennes sovrum hur det kommer att se ut. Det är en väldigt bekväm tjänst. Det är proaktivt. Man ser in i förväg hur det kommer att se ut. Är ni med? Och det är också väldigt individuellt. Det är hennes soffa och det är hennes rum. Det är bara för henne. Vi kan tolka detta till sjukvård omedelbart. Vi vill ha bekväma tjänster som är proaktiva, som är individuellt. Jag vill inte ha mediciner som passar er. Jag vill ha mediciner som passar mig. Och jag vill ha det 2 veckor inför att jag behöver dem. Så min påstående är de digitala tjänster, och det är oavsett vilken bransch vi pratar, som kommer att lyckas är de tjänster som har en hög betyg i de 3 parametrar. Sista vill jag prata lite om
hur det kommer att se ut, hur organisationslandskapet kommer att se ut framöver. Och då börjar jag lite med Apple. Apple har annonserat något för några månader sedan som kommer att vara, som jag tror över tid kommer jag att säga, det var ungefär lika viktigt än att de annonserade deras iPhone. Det är nämligen så här att man har annonserat nu att omfamnaden har 7-standarden för att kunna ladda ner patientjournaler i mobilen. De jobbar nu med 12 sjukhus i Amerika för att fixa detta i deras nya iOS 11.3. Där kan man ladda ner patientjournaler. Det är inte samma sak som vi har som vi bjuder våra patienter nu, var man kan titta på en del av journalen via journal via nätet på 1177. Här laddar man ner det. Okej. Okay. Vi laddar ner. Glöm inte det. Då går vi vidare. Om vi tittar nu på en patient och ett sjukhus, då har vi en relation. Det finns några privata spelare, men vi kan vad säga i stora helheten. Vi har så en relation med sjukvård. Det är ett i ett förhållande. Men nu har jag min telefon och där finns ju min journal i. Så då kommer det att uppstå tjänster eller organisationer som säger ja, jag kommer att ta hand om din data. För att du har ju dina sensorer, du har DNA-information, du har din tillstånd, jag har ont i huvudet eller jag har ont i ryggen eller vad det nu är. Och jag har min hela patientjournal. Alla mina diagnoskoder, behandlingsplaner och allt som möjligt. Och det kommer att finnas organisationer som kommer att analysera den mängd av data och som kommer att bjuda tjänster till mig. Är det så en människa som sitter bakom telefonen? Ja, det tror jag faktiskt inte. Först har vi roligt bara på en bild. Vi tittar en gång till. Journalen går över till den organisationen, ser ni? För att patienten kan bara trycka på en knapp. Det är lite rolig bild, men det är väldigt seriöst. Så patienten trycker på en knapp och organisationen där kan titta eller kan analysera min data eller patientens data. Är det då en människa? Nej, det tror inte jag. Vi har en organisation som har allt vårt information. Den kommer såklart att analysera detta med AI-liknande verktyg. Vad man kommer att hitta, försöka att hitta mönster och försöka att vara ett steg före. Så att man kan se i förväg vad som kommer att hända. Och de tjänsterna är såklart väldigt vid. Det är den första. De är 24x7. Och det blir inte bara en organisation, det blir en flertal organisation. Och då är vi inne på en situation där jag inte vet själv hur det kommer att se ut. För att en patient vill såklart inte dela med 20 organisationer för allt möjliga delar i sin patientupplevelse eller patientresan. Hur det kommer att se ut, det vet inte jag. Vad jag dock vet är jag tycker det finns väldigt stora nackdelar med den hela utvecklingen också. Och jag tror att vi som jobbar i sjukvård ska vara redo för den kommande tid. Är det bara fantasi? Nej, det tror inte jag. Den organisation eller företag som levererade den tumör-EKG, de har det nu på nätet, här ser ni. Instant EKG-analys, men de jobbar också med blood pressure eller track weight of medication. Det är bara nu. Därför hittar ni på nätet. Googla på Alive Core. Det hittar ni där. Något för er. En av mina stora hjältar, Steve Jobs, som sa något om man pratar om sjukvårdsutveckling, eller inte bara sjukvårdsutveckling, utveckling i allmänhet. Start with the customer experience and work backwards to the technology. Det är något som jag vill tipsa er om. Vi som står i sjukvård står inför en stor resan. Ni som fortfarande läser står inför en stor resan. Var redo för det. Och jag hoppas att ni som läser fortfarande sitter några i närheten från mig. Jag hoppas att ni blir inspirerade av det. Och att ni vill, om ni vill starta ett företag, då har ni fått något tips från mig, tror jag. Tack för mig. Tack snälla Hans. Jag ser fram emot när fredagsmyset kompletteras med en egen liten ultraljudsapparat. Ja, tackar. Kan ni se framför er när man liksom sitter framför Idol och börjar fundera på om man inte ändå har någonting konstigt i njuren eller sådär. Hur man nu får för sig att börja leta det på sig själv. Då så.
Det här hoppas jag kan intressera er inte minst som studenter, för det som vinnande grupp erbjuds är ju en traineetjänst hos oss under sommaren. Så att nu ska Louisa få berätta lite om hur det var för henne och också som sagt var lite tips så att ni överlever natten. Ja men precis. Ja. Oj vad högt det är. Mm. Är det lagom? Mm. Ja, nu förstår jag att ni är lite stressade inför kvällen så jag ska hålla mig ganska kort. Men jag tänker att det kan vara lite kul att få veta vad man faktiskt kan vinna för någonting. Man glömmer lätt bort det tycker jag när man sitter i sin bubbla i ett hörn vid ett bord sådär. Så jag tänkte vara ganska praktisk och visa ganska ja, men konkret vad jag höll på med i somras. För jag tycker ofta att när man är ute och hör vad företag gör eller så är det väldigt generellt och man får ingen bild av det. Och ett trainee kan vara ganska ja, men fluffigt liksom. Så jag tänkte så här, vi kör lite praktiska grejer. Ska visa på en del av studiebesöken vi gjorde. Och sådär. Och så får ni såklart jättegärna fråga vad som helst då. Antingen ikväll eller imorgon. Jag är här imorgon också. Så tänkte bara jättesnabbt dra lite om mig. Inte om sambon och katterna där hemma. Utan snarare att jag då pluggar systemvetenskap sista året. Gick andra året då förra året när jag var här. Det känns lite så déjà vu att vara här nu igen liksom. Så jag var med då förra året. Och då var vi tre grupper som var finalister som fick presentera på Vitalis. Som är Sveriges största mässa inom e-hälsa. Också då på konferensen där. Så det var väldigt stort, väldigt coolt såklart. Och nu skriver jag uppsats då. Och det har blivit inom hälso- och sjukvården. För det har intresserat mig väldigt, väldigt mycket sen i somras. Så det är väldigt kul. Så är det någon som, det var väldigt ändå likt det du pratade om Hans. Så att, tycker man att det är intressant eller läskigt så får man jättegärna prata med mig ikväll eller imorgon. Så kan vi bolla lite. Ja. Och jag var inte själv på traineetjänsten utan Anna Brandin var även med mig. Som också pluggar kognitionsvetenskap då. Nu pluggar hon master. Och hon har även börjat jobba lite inom det projektet hon hade på Hacket. Som var då en matapp. Så det är väldigt, väldigt spännande. Så att även om man ja, fortsätter efter trainee eller inte så finns det ju ändå möjligheter att göra någonting om man tycker det är kul. Så det var det. Tänkte köra ja, men väldigt så här, praktiskt, vad är trainee för någonting? Så man vet var man hamnar i sommar i så fall. Först och främst så var vi liksom stationerade i Mölndal på e-hälsostrategiska avdelningen. Men vi var inte där liksom hela tiden utan det var väldigt, väldigt mycket studiebesök. Men på e-hälsostrategiska så fick vi liksom, ja, men följa med runt alla de som jobbade där för att de har väldigt olika roller. Så fick vi ja, få lite koll på vad de gör och så. Följa med ut på möten och allt möjligt. Det är 8 veckor, trainee är. Och den är uppdelad i 2 block så det är liksom 4 veckor. Och sen har jag lagt in här 3 veckors semester. Herregud, ett sommarjobb med semester. Och sen då 4 veckor till. Så det var ju väldigt, väldigt optimalt för sommaren. Så det är väldigt, väldigt bra uppstyrt av folket på e-hälsostrategiska. Måndag till fredag, 8-17. Också väldigt, väldigt trevligt. Första gången jag testade på det. Och insåg att ja, men det var inte så farligt som jag trodde. Är ingen morgonmänniska, men det gick jättebra. Så nu känns det okej inför att man ska börja jobba, att det faktiskt är väldigt trevligt. Och som sagt, det var väldigt, en del var uppplanerat utifrån ja, när vi började då med liksom olika studiebesök och så. Men sen efter vi var ute i olika verksamheter så såg vi också andra projekt som verkade kul. Och då var det verkligen, som Mikael då, som råddade mycket i oss, var väldigt så här. Nej, men det är ju bara att höra av er. Säg att ni vill komma dit och att ni vill lära er mer. Och då bara bokade vi upp det. Så att det var ja, utifrån intresse så blev det helt enkelt olika typer av besök. Så det började lite smått och sen bara blev det ja, men typ studiebesök varannan dag kändes det som. Och därför tänkte jag bara rådde upp. Jag bara slängde in massa av de studiebesöken vi var på. Bara för att man ska få en liksom, bild av bredden av typ av studiebesök som vi gjorde. Och det är allt från, som Johnny pratade om förut idag, Medicinhistoriska museet i stan. Förklarar oss om historien kring Sahlgrenska till kontaktpunkten där de hanterar ja, men, remisser och ja, men, allt möjligt.
Vi var en vecka på VGR IT. På olika avdelningar fick lära oss massa spännande saker. Till exempel nät hade jag ingen koll på vad de höll på med. Och det var superspännande. Ett område jag helt har missat som var väldigt, väldigt kul. Sen hade vi en hel dag i Vänersborg. Vi fick lära oss om upphandling och inköp. Ja, men allt möjligt verkligen. Ville bara liksom visa lite exempel. Krisberedskap finns ju. De har väldigt mycket spännande saker att prata om. Så att, ja. En del var planerat, en del blev inplanerat under tiden. Så att man får verkligen dra i mycket själv. Och det var det som var, tyckte jag var väldigt kul. Och det var väldigt roligt också för att jag och Anna pluggade i olika saker. Så vi hade väldigt olika ögon på saker och ting. Så att vi kompletterade varandra väldigt, väldigt bra. Och därmed la vi till olika typer av studiebesök då. Så det var egentligen det. Så tänkte jag bara slängde in lite så här tips inför natten. För jag gjorde väl ganska mycket misstag förra året med att man satt i sitt liksom hörn hela natten. Tog inga pauser. Åt typ ingen mat. Jag tryckte i mig godis för att liksom kompensera efter några timmar. Så jag tänkte köra lite så här. Hade jag gjort om det i år så hade jag tänkt så här. Jag hade först och främst varit väldigt så här. Tänk tillbaka kring ett problemområde. Liksom vad... Man går väldigt lätt på lösningen, liksom. Men jag tycker ändå att det är viktigt att man tar kanske ett steg tillbaka under natten och tänker så här, men vad är det vi håller på med egentligen? Och se om det är fler saker man faktiskt ska tänka till om. Micke, du kom in på det lite. Vilka nyttor är det vi letar efter? Olika aktörer. För det är lätt att bara prata om en lösning, och så tänker man inte, men vad kommer det här faktiskt att ge för någonting? Så det kan vara utifrån patient eller vårdgivare eller... medborgare eller samhället. Man får liksom dra det så smått eller stort man vill. Men det blir lite så här, man pratar så mycket om problemområde, men det är faktiskt viktigt att tänka så här, men vad får vi ut av det här? Liksom, vad är alla bra ting med det? Och sen nu lite de här, ta pauser, tvinga ut det, ta lite luft. Jag gjorde inte det en enda gång förra året. Man blir helt knäpp i huvudet till slut. Så att, ja men alltså, herregud. Dagen efter, jag har aldrig varit så euforisk av någon konstig liksom, andra andnings... Jag vet inte. Dela upp lite arbetsuppgifter. Vi var väldigt få i vår grupp så att det var bara att köta på. Men är ni lite fler i år så tycker jag att man kan liksom hitta olika med fokusområden. Och sen kan man alltid så här, köra lite möten och bolla lite grejer. Liksom, men att alla behöver inte vara med på allt. Utan någon kan skriva lite, någon kan rodda i det här, någon kan göra det. Och så kan man liksom komplettera varandra sen efter ett tag. Ät för guds skull. Inte överkompensera med godis efter ett tag som jag gjorde. Utan men ta en frukt, ta lite vatten, upp och rör på er. Liksom. Det är ändå många timmar kvar. Jag känner mig lite trött redan så att, ja, jag vet hur det känns. Men det är ju väldigt kul. Man blir väldigt konstigt produktiv på natten, tror du eller ej. Och sist, ha kul såklart. Vill du bara avsluta med det? Och det var väl egentligen allt. Men jag vill också bara så här, har ni några frågor, alltså väldigt så här praktiskt om sommaren eller liksom generellt vad som hänt året efter, så är det verkligen bara kom fram ikväll. En liten stund till är jag här, men också här imorgon. Och det var det. Det är min mail om ni vill maila. Tack snälla Lovisa. Jag ska också säga, den är till dig, tack snälla. Sen ska jag också säga, jag hade ett enda krav egentligen förra våren på de som gjorde sin trainee. Jag ville att ni skulle skriva en dagbok. Och det gjorde vi. Och det gjorde ni, och det var jätteroligt. Och jag måste säga att jag blev faktiskt riktigt rörd när jag läste sista sidorna. För då hade både du och Anna, jag vet inte om ni hade skrivit dem tillsammans, men då hade båda ni två skrivit att innan ni var med på den här resan, inklusive trainee, så hade ingen utav er tänkt er hälso- och sjukvården som en möjlig framtida arbetsgivare. Men båda utav er sa nu att det inte alls är otroligt att det är några av våra verksamheter där ni vill vara med och bidra. Och det tycker jag var jätteroligt. Och för mig var det, jag får fortfarande lite ståpäls när jag pratar om det. Men man märker just det så här, hur mycket vård det är helt sjukt. Bara första dagen jag kom till Sahlgrenska när jag skulle vara här på hacket och bara se liksom listan av avdelningar. Jag har aldrig liksom legat inne själv som patient så jag hade ingen koll. Men också hur mycket annat än vård regionen håller på med. Så att det var, och det är en extremt stor arbetsgivare om inte annat. Så är det. Men sen vet jag att Anna och Lovisa tyckte att det var precis lagom att stå 1,5 meter från operationsbordet, inte nödvändigtvis närmare. Men de trodde ju typ, jag tror att de tror att vi var läkarstudenter, så det var nästan att de så här ville involvera oss lite. De bara, men kom här så ni ser liksom. Och vi bara,
Okej. Ja, operation var ju speciellt. Så är det. Men där fick man också vara. Och det är så himla spännande, för det är ju både det här medicintekniska området, men också IT och hur de möter varandra eller inte möter varandra. Och det är komplext, men också väldigt kul. Så är det. Hoppas ni har fått lite inspiration som kan dra igång er för resten av natten. Nu är det arbete, hårt arbete. Klockan 11:15 börjar första filmen visas. Det kommer också förhoppningsvis att finnas lite nygjorda popcorn. Och sen som sagt, lyssna på Lisa. Ät lite regelbundet under natten. Framförallt drick ordentligt. Och sen så ses vi här imorgon igen klockan 10:30 så har vi slutpresentationerna. Men det kommer att finnas folk här hela natten, inklusive mig, Karin, Mikael och ett antal till. Så att är det någonting så säg bara till oss. Lycka till nu i natt. Allting var en dröm. Vill att allting blir